Välkomna till Se människans scenen. Vår tro som min är rubriken på det här samtalet. Och de som ska samtala är teologen Kristina Grenholm och kulturjournalisten Carl Otto Werkelid. Välkomna. Tack så mycket. Och det här hörs? Jag tror det. Det gjorde det. Jag skulle vilja börja med att fråga Kristina Grenholm vad en kyrkosekreterare gör egentligen. För det vet inte jag. Nej, en kyrkosekreterare har ansvar för det teologiska tänkandet på vår gemensamma nationella nivå i Svenska kyrkan. Så ibland säger de chefsteolog, det är en sanning med modifikation, men det kan funka. Så då är det ganska adekvat att du har skrivit just den här boken, skulle man kunna säga. Ja, det passar ju då att skriva en bok om trosbekännelsen, ja. Det gör det. Ja. Mm. Det är det du har gjort, och den heter alltså Vår tro som min. Och jag skulle vilja be dig om två saker. Dels att du väldigt kort förklarar titeln, hur du kom på just den formuleringen. Det andra, vem du skriver för. Mm. Vår tro som min, det fick den heta därför att jag är intresserad av utrymmet egentligen mellan det gemensamma och det personliga. Och tanken är inte att det är vår tro som Kristina Grenholms. Så vi övervägde ett tag vår tro som din. Men det kändes lite väl föreskrivande. Sen är det också, tror jag, viktigt att även när vi talar om det gemensamma, att det ibland får filtreras genom en person. Så därför använder jag ju min kunskap också och mina erfarenheter. Och jag tänker mig, jag har försökt rikta mig till de som vet lite om kristen tro. Och som vill komma lite djupare. Jag tror att de flesta som plockar upp den här boken är vad vi kallar kyrkokristna. Ja. Men jag är ju glad om någon annan tjuvläser. Ja, det ska vi väl kunna se till. Du talar i början av boken, jag tror i förordet, så talar du om trosbekännelsen som ett slags... alltså du jämför med musikens skalor, till exempel, och du talar om grundstenarna och sådär. Kan du utveckla det lite grann, hur du tänkte där? Ja, dels är det ju i motsats till hur jag tror att många uppfattar trosbekännelsen. Eller tänker att så måste man nog tänka om trosbekännelsen. Nämligen att den är en slags checklista för rätt tro. Mm. Men den har ju faktiskt en annan karaktär. Och det är mer som en grundskala. Det här är det som kristen tro innehåller i en kort sammanfattning. Och då blir det som en C-dur-skala, den enklaste, den man brukar börja med. Men när tron betyder någonting, det är ju när det blir melodier, ja, som vi kan dela med varandra. Mm. Men för att bli allt mer hemma i tron, för att upptäcka mer av dess rikedomar, så är det också en hjälp att ha trosbekännelsen som faktiskt ger en hela skalan eller en kartbild som täcker allt om man så vill. Mm. Jag ska läsa en enda mening där du skriver så här. Min tro vilar inte på trosbekännelsen. Den vilar i att jag känner igen det bekännelsen pekar på. Ja. Det skulle jag vilja att du utvecklade. Och sen har jag en följdfråga, tror jag. Det låter ju spännande. Ja, hur jag tänker... Så tron handlar ju om livet. Mm. Och jag kan inte säga så att... jag eller... vi som kristna
börjar med livet och sen kommer tron. Utan det är naturligtvis en växelverkan. Men om inte denna växelverkan fanns, då skulle vi inte heller kunna fördjupa vare sig vår syn på livet och hur vi handskas med livet. Eller vår delaktighet i den gemensamma tron. Du säger att den vilar inte på tro. Det har förbryllat mig. Därför att om vi tar in dimensionen att det vi tidigt lär oss också formar vår tro. Jag menar, väldigt många människor i Sverige utan att vara troende stämmer automatiskt in i Fader vår. Likaså trosbekännelsen, åtminstone de som har hyggligt lärt sig det en gång i tiden, som konfirmander eller så. Det sitter där och man stämmer in i det. Det formar ju också vår tro. Så hur kan du vara så säker på att det som du säger är den meningen? Alltså att min tro vilar inte på. Nej, för att den börjar inte med den här listan, om vi kallar den så. Va? Utan den börjar i att minnas något ur trosbekännelsen när jag möter någonting i kyrkolivet eller i samhällslivet. Och då kan man väl säga att det vilar egentligen varken på bekännelsens formuleringar eller på det som händer, utan på just det mötet mellan dessa. Ja, jag förstår. Du, jag tänkte också på en annan dimension av trosbekännelsen. Det är ju detta att vi, åtminstone jag själv, läser den ju aldrig för mig själv. Jag läser den tillsammans med andra i kyrkorummet, i gudstjänstsituationen. Och där stämmer vi in, var och en efter sitt tungomål och sin fallenhet, så att säga. Det gör också trosbekännelse till någonting väldigt speciellt. Alltså det är ju också ett slags minnets bekännelse, alltså trosminnets bekännelse. Vi stämmer in i en minneskör av bekännelser. Hur ser du på den? Fader vår ber vi ju trots allt individuellt. Trosbekännelse tror jag väldigt få här. Om vi bad publiken räcka upp handen, hur många är det som hemma läser trosbekännelsen? Ja, jag vet ju att det finns de som du kanske kan börja sin dag med detta. Ja, det är ju också någonting som jag skriver om här, att det är ju väldigt speciellt hur vi omgärdar trosbekännelsen utav ett speciellt maner är fel ord, men vi handskas ju med den på samma sätt. Att den initieras ifrån den som leder gudstjänsten, alla reser sig upp och ofta så börjar ju prästen med de första orden och sen faller man just in. Och det är ju väldigt speciellt. Man kan fundera över vad är det vi gör när vi gör detta, och det skriver jag en del om, bland annat utifrån att även många som ofta går i gudstjänsten kan uppfatta det lite problematiskt och kan ha ställt sig den här frågan: vad är det jag gör? Och är det så att jag ska stämma in i de delar som jag tycker är viktiga och lämna de problematiska? Ska man vara tyst när man liksom inte känner riktigt att här är mitt hjärta med? Och sådana funderingar bär ju människor med sig, så jag tror att vi behöver prata med varandra om vad betyder det här att stämma in i. Och för mig är det ju att vi relaterar till ett gemensamt sammanhang som kan textas ut, gestaltas, berättas om på väldigt många olika sätt. Det här har ju människor läst sedan 200-talet. Ja. Inte min bok, utan bekännelsen. Sammanhanget betonar ju väldigt mycket i den här boken. Alltså det trosbekännelsen egentligen formulerar är ju en, vad säger du, föreställningen om en enda verklighet. Och det där är ju den riktigt intressanta läsningen av din bok och av trosbekännelsen, skulle jag säga. Hur tänker du där när du funderar på
Hur ska man öva, hur ska du kunna förklara trosbekännelsens budskap om en enda verklighet till dagens, de som går där ute nu? Jag tror att mycket när jag skriver om att det handlar om en enda verklighet så är det ju att himmel och jord hör samman. Mm. Och det börjar ju också med himmelens och jordens skapare. Så det är lite tillbaka till det här att det är både en verklighet som den vi känner igen och där jag inte klarar mig utan det är lite abstrakta men mycket vackra ordet immanens. Det som tillhör det vi känner igen och kan dela allihopa. Och att det är här som transcendensen börjar. Det som går utöver det vi kan se och ta på. Och på det viset så är det om denna enda verklighet som trosbekännelsen handlar. Den vill visa oss på något. Den vill förvissa oss om att vi vilar i goda händer och att Gud inte överger. Och det är ju en tolkning av verkligheten, men det är just en tolkning av hela verkligheten. Mm. Jag säger inte att den är sluten, för det tycker inte jag att den är. Den uppfattas nog ibland som väldigt sluten. Men när man reflekterar över den och när man samtalar om den så tycker jag det visar sig gång på gång hur den öppnar sig hela tiden mot nya dimensioner. Du talar ju om hur trosbekännelsen utmanar gudsföreställningarna. Mm. Det är en intressant ingång. Hur utmanar de gudsföreställningarna, skulle du säga? Alltså en sak som är viktig tycker jag med trosbekännelsen, det är ju att även om jag hävdar bestämt att det är ingen checklista för vad som krävs för att få kallas kristen eller vad som krävs att man ska tro på för att komma till himlen, så är den just en kartbild över hur vi i kristen tro ser på tillvaron, livet, oss själva och Gud. Och då blir ju trosbekännelsen som helhet, den blir en påminnelse om att det finns alltid mer än det vi pratar om just nu. När jag började läsa teologi, då var skapelseteologin väldigt framträdande. Det vill säga det som är den första tredjedelen av bekännelsen. Vi har haft en tid när det talas ganska mycket om andlighet. Det är den sista delen av bekännelsen. Mm. Och jag undrar om vi inte nu behöver ha en tid när vi talar mycket om vad bekännelsen till Jesus betyder, vill säga mitten av bekännelsen. Men det fascinerande är ju att vi genom att hela tiden förhålla oss till hela skalan, till hela kartbilden genom att använda trosbekännelsen om och om igen, så blir vi utmanade i hur vi idag talar om Gud ständigt och på nytt. Mm, mm. Jag kom på just nu att vi har inte sagt, förklarat hur du har byggt upp den här boken. Det kanske förtjänar att nämnas att du har, som jag ser det, egentligen dekonstruerat trosbekännelsen. Kapitlen innehåller ju ibland ett enda ord, ibland två, tre ord. Och så går du igenom sammanhanget. Hur kom det här? Varför står det här? Hur ser kontexten ut? Så att säga. Och i kapitel 16, som då heter Därifrån igenkommande, där skriver du om längtan efter Guds närvaron. Mm. Att den är signifikant här. Förklara det om du kan. Ja, det undrar jag om jag kan, men för mig så är det så, blev det så starkt. Det är precis som du säger, jag skriver ju om ett eller två ord ibland bara ur trosbekännelse, men det är precis rad för rad, men i kortare avsnitt än vad man brukar göra traditionellt. Ja. Jag har inte heller skrivit lite här och lite där, utan jag har skrivit mig igenom varje avsnitt, det ena efter det andra, på så vis levt i trosbekännelsens flöde. Och då upptäckt saker som till exempel denna starka och återkommande uttryck för längtan som finns där. Och just det här med återkomsten,
Jag tror att jag också lätt förknippar det med det. Någon annan kyrkotradition som pratar mycket om att Jesus ska komma tillbaka. Det är inte vi. Men det är en sån här påminnelse om gudsföreställningen. Ja, men det är ju så att vi tror att Kristus lever och verkar här nu också. Men det finns ju ett drag i bekännelsen som säger nej. Han är uppstigen till himlen, han är inte här. Alltså vi lever i en längtan, i en väntan. Som både kan göra oss otåliga, som kan göra oss oroliga. Men som ytterst när man fortsätter att läsa i bekännelsen för oss tillbaka till en förtröstan. Men det finns, ja, jag tycker det här längtan efter återkomsten. Jag tror att den är faktiskt väldigt viktig. Också när vi ser hur världen ser ut och kanske nu på ett nytt sätt upplever hur svårt det är att leva i en tid som präglas av konflikter. Och då blir ju längtan, ropet efter var är du Gud, starkare. Och det finns också i trosbekännelsen. Ja. Du talar just i det kapitlet om tillvarons ändrade grundvillkor. Ja, och det är ju liksom trons dårskap. Att oavsett vad som sker runt omkring så tror jag, vi som kristna på att allting ändå vilar i Guds goda händer. Och det är en slags protest också. Det är en protest och en förvissning och ibland bara en stor fråga. Mm. Jag är i den positionen just nu att jag kan ju tycka och göra precis vad jag vill. Ja. Och det är jätteskönt. Så jag tittar nu på kapitel 17 som jag tycker är ett av de absolut mest spännande kapitlen i boken. Det handlar alltså om domen. Orden är till att döma och sen så kan de flesta av oss fylla i resten. Mm. Men där har du ett resonemang om vad domen egentligen handlar om. Vad den innebär, vad den står för. Mm. Och du för över det resonemanget på, du talar om en rättslig instans i dagens samhälle till exempel och försöker förklara vad avser domen att vara? Vad avser liksom rättsmaskineriet att vara för den enskilda människan? Det tycker jag är ett otroligt spännande resonemang du för där. Men du får gärna utveckla det, för det är inte jag som har skrivit boken. Ja, för att det här hör ju till det här besvärliga. Att måste man verkligen skriva om domen då? Det är inte... Vi har försökt komma bort från det mycket i nutida teologi. Men det är ju då en av mina kollegor, en norsk kollega, Paul Eir Salvesen, som öppnade ögonen för mig på varför finns det dom? Varför finns det domstolsväsende? Jo, därför att alla samhällen måste hantera våld. Att det som inte borde hända händer. Alla samhällen måste kunna hantera skuld. Och då har vi ju en tradition av att det som sker i domstolen är att man talar om hur det är och sen faller domen. Men han griper tillbaka på med hjälp av filosofen Martha Nussbaum och ända tillbaka till Seneca. Den litterära domen, alltså att domstolen är en plats där man får berätta hur det är. Det goda, det svåra, misslyckandet, skulden. Och därför med bevarad mänsklig värdighet kan vara med när det åstadkoms en förändring. Det är det som domslutet åstadkommer. Vi kan hantera det som inte kan göras ogjort. Och jag tror att det är en väldigt viktig aspekt också när vi tänker på vad det står för till att döma. Mm. Och för vad du talar om där, det är ju tvärt emot vad man kanske skulle förvänta sig. Alltså tvärt emot straffet så talar du om trösten. Mm. Alltså den tröst som finns i domen. Mm. Ett lugn som den kan ge när man väl har stått inför detta som man har gjort sig skyldig till och erkänt. Och ja, alltså när allt finns, inte bara det svarta och det vita. Nej. Utan hela gråskalan däremellan. Och min delaktighet i världens bortvändhet, men också det jag själv har åstadkommit. När allt det kommer i dagen och blir omslutet av en förståelse. Mm. Och en förlåtelse. Mm. Det är då det är möjligt att åstadkomma förändring också i en värld som ser ut som vår gör. Mm.
Nu har vi en minut kvar, en och en halv. Det jag till sist skulle vilja att du talade lite grann, det är alltså det eviga livet. Det klarar vi av på en halv absolut minut. Absolut. Nej, men det här att den slutar ju så, bekännelsen. Om det eviga livet. Och det är ju en fantastisk tanke att det finns någonstans dit vi är på väg och där vi redan är förankrade. Den här fantastiska bilden av ankaret som ju står för hoppet. Och som man tänker, det faller ju ner på havets botten. Men det här är ett ankare som är fäst liksom i himlen. Och som kan hjälpa oss att låta hoppet leva också i svåra stunder. Och som påminner oss om vad är det för riktning som är vår uppgift att leva i. Nämligen den där vi tror att Gud överger oss aldrig någonsin. Ja, du talar en fin formulering som jag minns är just det här där du säger att det är inte det eviga livet gör inte det här livet till en skuggtillvaro. Tvärtom så ger det en förankring starkt i det här livet. Ja. Det är inte skilt. Det eviga livet är inte skilt från vårt, men det säger någonting om vart vi är på väg. Tack så mycket, Kristina Grenholm. Tackar åt dig.